Hallå, hallå. Jag stod tack. Bakom dörren och väntade på dig. Trevligt att få komma på besök. Ja, välkommen in. Köket. Ja, kom in. På grillning eller? På tillbehör till grillen idag. Ja. Ja, men grillning absolut, fast inte just nu. Just nu ska vi med få ihop allt det där som ska vara till. Så ja, för det är en massa röror extra. Och exakt, sånt där som ja. Ska käkas. Ja. Allt det där som står på bordet som ingen uppmärksammar, så vänder de sig till den som har stått på grillen som har bränt korvarna och säger: "Gud vad duktig du har varit!" Precis, den som står där väldigt länge. Exakt. Men det här, det är en massa förberedelser. Ja, 100%. Men det, för du är aktuell med en kokbok. Mm, precis. Om grillning. Exakt. Vi har en liten. Ja, där finns en liten sån hallojsa där. Så kommer den se ut. Det här är så tidigt så att det här är till och med liksom inte ens... Nej, helt färdigt. Men det, så här ungefär kommer det vara. Ja. Men en jättefin bok alltså. Det här har varit en av de roligaste böckerna att göra som jag har gjort. Inte den första? Nej, detta är nummer 14 i ordningen som jag kan knappt säga det själv. Nej, det men det har blivit många böcker det har det. Men ja. Det här har faktiskt varit en av de absolut roligaste. Men varför en till bok om grillning? Finns det inte redan en massa? Det finns massa med böcker om grillning, absolut. Varför vill du göra den här? Det finns ju massa böcker om bakning också och allting. Jag tror det är så att vad man än gör för någonting så handlar det om att hitta kanske ett signum. Jag har ju många kokboksförfattare som jag går till för att det är de som har gjort den. Mm. För jag gillar deras stil, smak, hur de tänker. Mm. En av de första böckerna som jag plockade upp, som jag fortfarande har, fast den är ju 1000 delar, det är ju vår kokbok. Som bara har följt med. Och visst, de recepten är super basic och det har gjorts mängder med varianter på dem. Men jag går tillbaka till dem hur många gånger som helst för att de är enkla och de funkar. Mm. Och när jag fick tag i River Café, den blåa, den första, det blev min bibel ett tag. Mm. Jag älskade den boken och bara bläddra igenom till höger och vänster. Ja. Så även om jag gjort 100 böcker om italiensk matlagning så hittade den någonting som jag kände att men det där, ja. Det funkar i mitt kök. Det och sen tycker jag också bilder och allt det där som talar till den. Mm, men absolut. Men alltså man får det kompletta ett bildspråk och receptur som funkar för en själv. Och det där är ju så individuellt. Man måste hitta sin egen. Mm. Men jag hoppas att det är en bok som många kan ta till sig som känns överkomlig. Mm. Något som är lite enkelt också. Finns ja. Det något sånt i? Ja, gud, något ja. Som jag till exempel som aldrig orkar ge mig in i grillning. Jag är lite lat tror jag. Är du det? Ja. Men du kan sätta på spisen. Ja, det kan jag. Ja, då kan du grilla. Ja. För det är bara en värmekälla. Ja. Alltså det är inte svårare än så. Och det behöver inte vara mer komplicerat. Nej. Jag hoppas detta är en bok som inte blir en... jag försökte hålla mig borta från prylarna. Mm. Så att det inte ska vara så komplicerat. Att man inte ska behöva bygga om sin trädgård och göra en smoker på ett ställe. Och så ska man ha en vedung där. Och sen ska man, det är jättekul att göra. Men det är för nörden och den som går all in. Mm. Men grilla handlar om smak. Grilla handlar om att det ska vara man ska ha den här möjligheten till den här intensiva värmen eller den indirekta värmen. Men det är smak hela tiden som grillning är så jäkla kul med. Alltså. Är det och sen är det att va? Grillkrydda tänker jag nu så är det smak. Vill du ha grillkrydda? Nej, får man ha det? Ja, du kan ha hur mycket grillkrydda du vill. Det är bara häll på. Precis vad du vill. Det är det som är så bra med det. Det finns inga regler egentligen. Vill du ha grillkrydda så ha det. Du kan ha, jag älskar grillkrydda på pommes. Mm. Det är superbra. Mm. Men det har man inte på grillen pommes. Man kan ha bredvid. Man kan ha det bredvid, ja. Det funkar. Men vad ska du ha bredvid den här? Eller vad är det vi ska göra? Ja, men vi ska göra tre enkla saker. Vi ska göra en chimichurri som är supergott till grillat vad som helst. Mm. Grönt, kött, fisk, whatever. Och så ska vi ha en enkel tomatsallad som vi också ska smacka ihop. Och sen så någonting som vi sällan eller aldrig gör och det är ett kryddsmör. Mm. Alltså vitlökssmör. Hemgjort enkelt vitlökssmör ska vi göra. Så superenkla historier. Men just chimichurri är en sån här... tycker jag en riktig räddare. Var kommer det ifrån? Ja, du säger det. Det låter ju inte som svenskt. Nej, det gör det inte. Det låter mer som Sydamerika. Det låter spännande. Eller hur? Ja. Ja. Så när jag gör den så brukar jag bara finhacka persilja. Ja. Med skälkarna. Mm. För det mesta av smaken sitter i skälkarna. Aha, okay. Man kan prova så här så... Det har ju du säkert gjort 1000 gånger. Men... Nej, jag men om vågar du... knappt säga, men jag brukar slänga dem. Ja, okej.
Persilja är inte... Från och med nu ska jag inte göra det. Nej, gör inte det. Nej, det smakar ju för den är sött, eller hur? Mm. Och så tar man ett blad och så smakar man på det, så är det inte lika sött. Nej. Nej. Smakar mer blad. Exakt. Mm. För skälken är som en smakbärare upp till bladet. Okej, okay, jag har redan lärt mig något. Så om det är så att man vill använda hela, så börja med finhacka längst ner. Sen kan man bli lite slarvigare mot toppen av de späda bladen. Ja. Så att det här är bara till att gå igenom. Mm. Okej, okay. Men du, jag har hört dig prata om att du började med bakning. Ja, det stämmer. När jag var liten. Och att det också var någon sorts tillflykt. Ja. Som du tyckte var mysig att gå in i. Ja, jag tänkte inte på det som det på den tiden. Det gjorde jag inte. För att vara ärlig, är det efterhand som du har? Ja, alltså bakningen för mig då var nästan som ett sätt att bli av med det som hade hänt under dagen. Om det var bökigt i skolan, vilket det var många gånger, så när jag kom hem så ställde jag mig och så bakade jag. Mm. Och då kunde man stoppa ner allt förtret som man hade i degen när man gjorde sina olika saker. Så att det var... terapeutiskt. Mm. Jag tänkte inte på det då, men jag har förstått i efterhand att det var precis så det funkade för mig. Var fick du den idén ifrån? Liksom börja baka? Nej, det bara kom. Jag gillade att göra sockerkaka. Ja. Och så tyckte jag jättemycket om att dekorera kakorna. Och älskade att göra äppelpaj. Jag har alltid älskat mat. Så jag fastnade i köket ganska tidigt. Ja. Så. Jag vet att du har berättat också om din morfar, ja, som var engelsman, yep, som stod inne i köket länge och ville vara helt själv. Yep. Är du också sån, att du liksom vill vara själv, eller hur vill du vara? Nej, jag gillar sällskap. Ah. Ja. Jag tycker det är jättetrevligt. Mm. Alltså köket är en bra plats att vara på, tycker jag. Det är lätt att trivas i kök. Ah. Det blir liksom aldrig komplicerat och man kan umgås ordentligt. För mig har det alltid varit att köket det är ju hjärtat i hemmet. Det är där det händer. Men jag tänker också, då är man bra på att, som du är nu, snacka samtidigt som man lagar mat. Det är väl alla... Nej, jag tycker det är väldigt svårt att samtidigt liksom få någonting gjort i köket. Kom igen, alla mammor och pappor som står i köket där hemma är bra på det också. Och de har radaröron också. De står där ute och hackar och säger, ah, hallå! Håll er borta från den hyllan! De hör. Ja. Så att alla kan det där. Det är inga konstigheter. Det är rätt övertygad om. Men de här recepten som han höll på med, din morfar. Ja. Är det något som du har kvar? Ja, oh, ja, absolut. Många av de traditionella rätterna som han lagade. Det var ju mycket högtider. Mm. Mormor stod för matlagningen i vardagarna mer eller mindre. Mm. Och sen var det morfar då som fick ta... högtiderna. Så hans lamm, hans kalkon, alltså påsken och julen. Mm. Alla de recepten, de har jag kvar helt intakta. Jag ändrar inte på dem. Nej. De är fortfarande sådär. Så att det... Ja, för det tänker jag också, att matlagning ju är någonting kreativt och alltså experimentellt. Men också det här att man förvaltar något. Men det är det. Ja. Mat är identitet. Ja. Jag brukar prata om någonting som jag kallar för gastronomisk identitet. Och med det så menar jag att om man kan sitt matarv så kan man också sin historia lite grann. Mm. Man för någonting med sig. Som från min pappas sida så har jag den arabiska kulturen. Mm. Och den är representerad i mat för mig, i smak. Mm. Och under en period så bodde jag i Australien och märkte hur otroligt nostalgisk jag kunde bli. Och då när jag lagade svensk mat som jag inte tänkte på här. Nice. Ett köttbullar, gravad lax eller något sånt. Så blev jag så otroligt patriotisk. Jag kunde återuppleva hela den här platsen genom att servera någonting som kom därifrån där jag kom. Mm. Så mat blir en kulturbärare och någonting som man kan förmedla sitt med. Mm. Och det har funkat så för mig. Jag har tyckt att det är en fantastisk
fantastisk gåva att få med sig. Finns det något sånt där, alltså för mig till exempel tomater, då transporteras jag direkt till Italien till min farmor. Perfekt. Finns det något sånt som du, alltså någon smak som du... Fläder. Ja. Mormor. Det var hon som tog mig och min bror i handen och så fick vi gå ut och plocka fläder. Det skulle vara 50 stycken stora klasar. Sen skulle det tvättas och sen så skulle det kokas sockerlagen med massa citroner som skulle skrubbas och skulle det ligga i 5 dagar och så vidare och så vidare. Flädersaft. Mm. Så varje år när fläden blommar så är det... Det räcker liksom att känna doften så ser jag mormors ansikte. Ja. Jag tycker det är fantastiskt med smak och doft. Vad gör du nu? Det här är chimichurri. Mm. Så jag har persilja, vitlök, lite chili och sen så salt. Och sen så blir det lite olivolja såklart, eller lite till sådär. Och så lite vinäger. Så. Mm. Det här är liksom busenkel mat. Men det här är så otroligt smakrikt och kan liksom sätta sprätt på vad som helst. Jag ska ha mer både olja och vinäger i den här så den flyter runt lite grann. Men det här är otroligt gott. Ja, det ser väldigt gott. Men du, ja. Apropå Palestina och... Ja. Så du gjorde en resa, vad var det, 2019, stämmer det? Japp. Med din bror och just din det. Pappa åkte ner dit. Mm-hmm. Och det blev en tv-serie. Det blev det. Men det var en väldigt personlig resa, eller hur? Mm. Väldigt. Berätta lite. Ja, men alltså jag har alltid haft ett ganska så kluvet förhållande till Jerusalem och Palestina överlag. Eftersom mina föräldrar skildes när jag var tidigt, eller när jag var ung, när jag var fem när de skilde sig. Och jag har vuxit upp med mamman. Och den där platsen den har alltid funnits där. Den har varit en så stor del av min pappa. Och vi kom ifrån varandra under tonåren. Och då blev nästan liksom, mycket av det som representerade honom blev också sådär, vet du vad, en jävla gubbe liksom, som sitter som arg tonåring. Mm. Och då ska man tycka illa om allt som har med det att göra. Det gjorde jag egentligen aldrig. Jag saknade honom jättemycket. Mm. Pappa var otroligt viktig för mig och är fortfarande otroligt viktig för mig. Så att när jag var 20-årsåldern någonstans, när vi liksom började återskapa kontakten igen och knyta an, så började jag också liksom anamma att vänta lite här. Det finns flera platser som är knutna till mig som jag behöver förstå. Men då var det så mycket bråk, krig och förstörelse. Mm. Och den platsen har, när jag var liten, var en sån plats som också var kantad av mycket våld. Jag var ju där när jag var riktigt liten. Mm. Med mamma och min bror. Och, jag var inte också något sånt traumatiskt minne? Ja, men vi skulle ta bussen in till Jerusalem från huset. Och när vi ska ta bussen så råkar vi missa den precis och få nästa buss. Och det var ju lite tur det, kan man väl säga, för annars hade jag inte stått här idag. För den bussen som vi skulle ha tagit, den var sprängd när vi kom fram. Och det var människor som skrek och grät över allt till höger och vänster. Så att mitt minne av Jerusalem som jag har haft med mig har varit kantat av våld och svårigheter, precis som det är för väldigt många andra. Men eftersom jag inte hade någon relation till platsen som barn, som en plats som jag har kommit ifrån, så kunde jag lättare säga nej, jag behöver inte åka dit, jag behöver inte förstå. Mm. Men den här resan blev ett kvitto på att det verkligen inte var på det sättet, för genom att besöka den platsen så förstod jag på riktigt för första gången kanske min pappa. För den där platsen, de platserna vi har, de bär vi med oss. Mm. Och man behöver faktiskt ta sig dit. Genom att förstå sitt förflutna förstår man var man befinner sig och kanske också ser var man ska någonstans. Mm. Så att den resan var jätte, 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 jätteviktig. Men var det första resan då sen du var barn? Mm. Ja, det var det. Men din pappa hade varit där? Pappa har varit där flera gånger. Ja.
min ena syster, båda mina systrar har jobbat där som observatörer. Min ena syster har lägenhet utanför Jerusalem. Fortfarande släkt, vänner där nere. Så att det är en plats som i allra högsta grad är väldigt levande i familjen. Och vi har lägenheten inne i Gamla stan och huset utanför som jag nu också ska ta hand om. Så att nu försvinner inte Jerusalem längre. Nej, jag tänker också matlagningen då. Vad hände med den efter den här resan? Påverkades den av den här upplevelsen? Jag har alltid haft ganska mycket kryddor närvarande i min matlagning. Jag har en god vän som är kock och kollega som jag har jobbat med i många år, som är engelsk. Och han pratade många gånger med mig om att sa att men din matlagning den är full av väldigt mycket kryddor. Man har mycket kryddor i England också, men han hade nog sett det där att det här arvet att det fanns kvar. Ja. Och sen har jag alltid intresserat mig väldigt mycket för matlagning som har stark identitet. Mm. Det har ingen betydelse om det är från Italien eller Korea. Men när man hittar smaksättningen så hittar man också den där identiteten som man vill komma åt. Mm. Och den sitter många gånger i kryddorna. Mm. Så jag har alltid tyckt att de är spännande att arbeta med. I många länder så lyfter man ju också matlagning ganska snabbt när man börjar prata med folk. Så är det i Italien till exempel. Är det så i Palestina också? Gud ja. Ja, man börjar snacka mat. Ja, men alltså det första som händer i ett hem, i ett hushåll, efter man har vaknat, det är att den som är ansvarig för matlagning, ofta kvinnan, börjar med maten. Mm. Till kvällen. Så att, ett enkelt projekt. Ja, för att maten tar tid att göra. Ja. Och sen, så att den är igång hela tiden. Nonstop. Ja, och man det är ju verkligen en stolthet också kring mat. Ja, det här som du har stått och gjort nu under tiden vi har snackat, smöret, det var vitlökssmör. Ett vitlökssmör. Och det gröna. Det är persilja. Ja. Så jag hackade upp persilja till chimichurri så visste jag att jag skulle göra ett vitlökssmör. Så jag sparade lite av den persiljan. Och sen har jag rivit lite citronzest, alltså lite skal. Jag har rivit en klyfta vitlök. Och jag tänker att det räcker med en klyfta, för rå vitlök växer hela tiden, så smakmässigt. Och tar man för mycket av det så kan det till slut bli så att det smakar bara vitlök. Mm. På ett sätt så att det nästan blir liksom för skarpt, nästan obehagligt. Men vitlökssmöret, hur använder du det? Det ska jag lägga i smörpapper som jag har här, väldigt smörpapper. Och så gör jag en rulle. Och sen så får det gå in i kylen och sen så lägger jag det på antingen de grillade grönsakerna eller det grillade köttet eller den grillade potatisen eller vad jag nu än vill. Mm. Otroligt gott när det får smälta till lite grann. Mm. Nu ska vi se. Sådär, nu önskar jag göra en fin rulle av det här så det kan bli bra. Så en liten sån klick, så halvrulle till att börja med och sen så kan man dra till den lite grann så den kommer nära. Kan man ta baksidan och pressa till. Hur länge kan man ha en sån här i kylen då? Oh, den håller länge. Ja. Den håller om det inte kommer till syre så håller den i månader. Mm. Det är inte komplicerat. Fast det bästa är att frysa dem. Ja, man kan det. Ja. Mm. Så bara som en sån liten smältkaramell. Perfekt. Så och sen så och så är den klar. Ja. Man kan till och med använda dem liksom frysna om man vill. Ja. De smälter så fint när de ligger på något varmt. Så att det går snabbt och enkelt. Så där är persiljesmör. Där är chimichurri. Och här är en liten enkel tomatsallad med mynta, persilja, salladslök. Och så, eftersom jag ändå stod med citronen så... Jag tycker det är godast med citron på faktiskt, på tomater. Ja, snarare än vinäger. Och sen så lite salt. Och sen så lite olivolja. Och det här känner man ju igen från den arabiska delen med myntan och persiljan. Det är ju tabbouleh-smaken. Mm, just det. Men det är ju så otroligt gott. Och citron då, eller? Och citron. Istället för vinäger. Exakt. Ja. Så att där är de tre. Ja, men det där ska jag till och med jag klara av. Som jag tänkte svänga ihop sådär snabbt och enkelt. Så att det här är inte speciellt komplicerat. Och de här tillbehören funkar ju till vad som helst.
gröten på morgonen, mackan eller grillen. Hur är det i Palestina förresten? Käkar man mat på morgonen? Sån här speciell frukostmat som vi har i Sverige? Var? I? Kall mat. I Palestina? Nej, man äter... varm mat eller? Jättegod mat skulle på morgonen till exempel vara hummus, lite nybakat bröd, äggröra, får en eller fol som är bönor, som är bondbönor. Och så äter de varma med hackad persilja och citron och lite vitlök och olivolja och så bröd till och så vidare. Så det är rätt mäktig mat som man får i sig. Men nästan 100% vegetariskt. Mm. Det är väldigt sällan man äter ägg på det sättet. Mm. Om man går till Abu Shukri mitt i Jerusalem och käkar en frukost där så får du hummus, du får fol, du får bröd, du får lite... ja, lite röror till höger och vänster, zatar att doppa i till exempel. Mm. Och sen så, ja, färdigt. Mm. Kaffe. Det var så. Ungefär så. Ja. Ja. Så det här är nästan en frukost. Ja. Vi kan ha lite ägg och bröd där, sen är vi färdiga. Ja, men tack för det här tipset. Finns det förresten mer vegetariskt i den här massor. Kokboken? Ja, ja, gud ja, absolut. Den som inte käkar kött. Massor. Det är ja, gud, massor med vegetariskt, massor med fisk, desserter, bakning. Ja, desserter? Ja. Är det marshmallow eller vad grillar man då? Alltså grillen är så bra för man kan, om du har en klotgrill så kan du ha lite indirekt värme så blir det en ugn. Men du får smaken av röken. Så en chokladkaka, som en kladdkaka med nötter och salt. Ja, det är det godaste. Det är så fånigt gott. Okay. Sinnessjukt. Grillade persikor, grillade ananas bitar. Du kan grilla sockerkaka. Och så gör man lite inkokt frukt och slår på dem. Det är hur mycket som helst du kan göra på en grill. Det tar aldrig slut. Det låter helt underbart. Jag vill ha den. Ja, den du kan ta en. Den är din. Ja. Tack så jättemycket för att vi fick lite tips, lite snack. Ja, tack själv. Tack själv. Vill... Och boken kommer ut i april. Ja, absolut. Nu får du ta med dig lite god saker hem. Den här blir jag. Den är din. Varsågod.